Jag vet inte vad vi skulle säga om vi vaknar upp mitt i natten av att en mörk röst säger surprise. Men det var precis vad en liten 15-årig kille i Mosambik upplevde för ungefär 30 år sedan. Och då hör till saken att han hette surprise, eller surpresa på portugisiska. Så det i sig var inte så jättekonstigt. Det konstiga var att det var ingen person i rummet som sa det här. Man hörde det väldigt klart, väldigt tydligt, en mörk, maskulin röst. Mansröst helt enkelt. Som sa surpresa då, på portugisiska. Och surpresa fattar ingenting. Och han sätter sig upp ur sin lilla väldigt enkla säng. Han var väldigt fattig kille. Och frågar, vem är du? Vad vill du? Och då sa rösten igen, gå ut ur huset. Om du inte går så kommer du dö. Och surpresa var chockad. För det är inte varje dag som en kroppslös röst säger att man ska sticka från sitt hus, annars dör man. Så han är helt chockad, men rösten säger en surpresa, du måste gå nu. Så att då sticker han. Han lämnar sitt hus, han lämnar sin familj. Och springer ut i djungeln. Nå, för att få lite kontext där. Surpresa var som sagt väldigt fattig. Han föddes in i en fattig familj. Och båda hans föräldrar var häxdoktorer, säger man så. Så de var väldigt aktiva i det okulta. Och Surpresa levde ett hårt liv. Han fick tidigt lära sig man ska akta sig för djungens faror. Man ska akta sig för att bråka med andarna. Och de erfarenheter som man fick från andligheten var väldigt negativa. Ja, för att det han såg hans föräldrar göra, det var i princip att kasta förbannelse på folk som inte gillade och suga ut pengar ur folk med olika medel och så. Och nu när han tänker tillbaka på det efteråt så ser han att det var en hel del som var tricks som de ägnade sig åt. Men också en hel del som var en andlig realitet. Men som inte var så här jätteschysst. Och han minns till exempel en gång när han vaknade upp mitt i natten. Inte av att en röst väcker honom, utan för att han leviterar. Och han blir jätterädd. Alltså levitera, sväva, om man vet det. Han blir jätterädd och ropar på sina föräldrar. Och föräldrarna blir jätteglada och börjar bonka på sina trummor och kalla sina andra och så här. Så det var en väldigt konstig situation. Han säger det liksom att hans erfarenheter av andligheten var att det var något som man i princip skulle vara rädd för. Och han såg att det fanns en kraft här som man absolut respekterade, men det var inget han älskade. Så. Men då när han är 15 så har han den här upplevelsen som kommer att förändra hans liv. En röst säger åt honom att han ska lämna sitt hem, annars kommer han att dö. Och han var ganska säker på att resten av byn skulle höra den här rösten, för den var så oerhört högljudd. Åtminstone att hans familj skulle höra den, men familjen sov fortfarande. Och han tänkte, då är det mer än bara jag ska sticka och sådär. Så han springer därifrån och så kommer han till en grannby, för han tänker att han måste prata ur sig med någon. Så han sticker till en kompis som heter Gaffar. Och han kommer till hans hydda, knackar på och ropar, Gaffar, Gaffar, vakna! Och Gaffar stiger upp och är jättetrött och frågar, vad vill du? Och så berättar Surpresa om den här rösten. Och lite oroad för att Gaffar kommer att säga, ja, men du är blåst, gå hem och lägg dig igen. Men Gaffar tar det här på högsta allvar och säger, ja, jag går med dig. Och så
går de därifrån. För de förstod ju, det här är ju en andlig upplevelse. Så Presa var säker på att det här var någon av de andra som hans föräldrar hade kontakt med. Som ville varna honom. Och då, han ville liksom inte ta risken att gå tillbaka. För den här rösten hade sagt så tydligt att han ska inte vara där. Mm. Så då går han och Gafar ut i djungeln. Går vilse. I 2 veckor är de runt där och lever på mango i princip. Efter ett tag blir de då riktigt utslitna. Men till slut när det har gått 2 veckor så ser de civilisation. De ser en by, de kommer fram dit och så ser de att en man står där och ser att de kommer ut. Och han ropar, välkomna! Kom, pojkar. Ni behöver något att äta, kom hem till mig. Så att de får gå hem till honom och hans fru. De får mat att äta, de får rena kläder, de får sova i en säng och har det allmänt bra. Så visar sig att det här paret hette Lucas i efternamn och de var kristna. Och herr Lucas då, Mr. Lucas, hade sagt när de kom, välkomna, jag har väntat på er. Något i den stilen. Så då efter ett tag när allt hade lugnat ner sig så frågade han förstås, hur visste du att vi skulle komma? Och herr Lucas förklara för dem. Det blir så konstigt att säga herr Lucas, men de skriver bara hans efternamn här. Det kan dessutom vara en detalj att nämna. Det här baserar sig på en bok som Surpresa har skrivit. Som heter Voice in the Night. Och denna voice är då den som väckte honom. Och han beskriver här sitt liv. Han är pastor, bor idag i Sydafrika men kommer ursprungligen från Mozambik. Mr. Lucas förklarar att han har sett dem i en dröm. Och sen börjar han förklara evangeliet för dem. Så Presa förstod att den som hade väckt honom den natten, det var ingen misko-okult ande, utan det var Gud som har skapat allt. Och både Surpresa och Gafar vänder om och lämnar sina liv till Jesus och blir kristna. En tid därefter, några veckor därefter, så får de reda på att en rebellgrupp har röjt fram i Mozambik och förstört byar och dödat dess invånare. Och en av de byarna var Surpresas hemby. Så han får reda på att hans familj antagligen, de vet ju inte exakta personer, men hans hemby har blivit utsatt för en sån attack. Och Surpresa, nej, det var inte en rebellgrupp, ser jag nu. Utan det var en annan by där det var häxdoktorer som hade attackerat Surpresas föräldrar specifikt. Så var det. Så det var liksom häxdoktorer som bråkade med varandra och har inflytande då på den lokala militära makten i de här byarna. Så de hade utsatt Surpresas hemby för en attack. Och Surpresa var väldigt förvirrad. För liksom varför
skonades han? Varför väcktes inte hans föräldrar av den här rösten? Liksom? Antagligen för att de hade stängt av öronen. De var häxdoktorer. Men han insåg att han var liksom räddad av Gud, inte på grund av att han hade gjort, utan för att Gud hade utvalt honom. Och det här var liksom en oerhört smärtsam start på sen hans tjänst, som har inneburit fantastiska välsignelser för tusentals människor. För både Surpresa och Gaffar insåg att liksom det finns de var tvungna att lämna det förflutna bakom sig. De har blivit födda på nytt. Och det är Guds vilja att evangeliet ska spridas till andra människor. Så efter ett tag så lämnar de familjen Lukas och ber sig ut för att sprida evangeliet. De är 15 år gamla. Men de tar sig till by efter by. Och bland annat till en by som heter Chikusi. Som ligger på en liten ö ute i en mosambikisk sjö. Och det, när de kom dit så började de sprida nyheten helt enkelt att de hade något väldigt viktigt att berätta för den här byn. Och de skulle samlas till möte samma kväll och alla som vill komma får komma. Och så beskriver sig Pressa hur han då skulle predika på detta lilla väckelsemöte. Det var 8 personer som kom. Ingen av dem hade någonsin hört evangeliet. Så det var ju spännande att han skulle få introducera nyheten om Jesus för dem. Problemet var bara att han kunde inte tala deras språk. Och de kunde inte tala hans språk. Men skanden som ger sig. Så han började predika ändå. Trots att de inte skulle förstå predikan. Så skrev han, medan jag började predika så kändes det plötsligt som om mitt hjärta skulle gå sönder. Kärlek och medlidande för dessa älskade människor bara strömmade igenom mig. Och jag vet nu att jag börjar se dem så som Gud ser dem. Några av dem hade förlorat sina barn på grund av sjukdom och hunger. De var sjuka och hungriga själva. De visste inte hur de skulle göra för att ge sina familjer mat nästa dag. Vissa av dem ägde bara kläder de hade på sig. Inget annat. Och än värre. De visste inte att deras himmelske far, som älskade dem så mycket, hade sänt sin son för att rädda dem. Egentligen var jag troligtvis lika fattig som dem när det kom till världsliga ägodelar. Men jag hade ju Jesus. Och det utgjorde en väldigt stor skillnad. Samtidigt så kände jag inte till särskilt mycket om Bibeln. Jag hade inte en Bibel själv. Och jag talar inte deras språk. Så han tittade på den här lilla församlingen och så började han säga: Gud har en plan för var och en av er. Och han tittade tillbaka. Fattar ingenting. och den planen, det är hans son Jesus, fortsatte Surpresa. Och han fattar ingenting. Och Gaffar, som stod bredvid, började säga till Surpresa och viska: de förstår inte. Och han hade rätt förstås. Men den enda saken som jag kunde göra var att fortsätta med. Och jag bad tyst för mig själv: Herre, snälla låt mig finna något sätt att kommunicera din kärlek för de här människorna. Så jag harklar mig och så börjar jag om igen. Jesus Kristus kom från himlen för att frälsa oss från våra synder. Titta omkring för att se om jag kunde
få syn på någon slags signal att de förstod. Men det fann jag inte. Men jag fortsätter min predikan ändå. Och sa, några människor gör motstånd mot Jesus. Och de människorna kommer gå till helvetet. För de har förkastat den som kom för att rädda oss från våra synder. Så skriver man, jag kan inte säga vilket exakt ögonblick som det hände. Men medan jag fortsatte så insåg jag plötsligt att jag inte talar mitt eget språk. Gaffars ögon blev väldigt stora. Mm. Som om han trodde att jag hade blivit galen och börjat snacka gibberish. Men jag tror att vi båda insåg samtidigt att jag faktiskt talade den lokala Chichewa-dialekten. Det var som någon hade tryckt på en knapp och plötsligt så förstod alla vad jag sa. Och från den dagen så har jag kunnat tala Chichewa flytande. Faktum är att den första bibeln jag någonsin ägde var i Chichewa. Och det här var första gången av många när Gud på ett övernaturligt sätt lärde mig att tala språk som jag aldrig studerat. Den lilla gruppen med 5 kvinnor och 3 män satt bänkade när jag berättade om Jesu fantastiska kärlek som hade gett sitt eget liv för oss så att vi skulle kunna få leva för evigt i himlen med Gud. Mm. Mm. Och jag beskrev himlen i detalj. Mm. Och jag blev mer och mer engagerad när jag mindes den underbara dröm Gud hade gett mig natten efter att jag gav mitt liv till Kristus. Och då var det så att han fick se himlen i en dröm. Och jag avslutade med att be alla som ville ge sina liv till Jesus att böja sig ner på knä. Och det gjorde alla. Mm. Nu då? Jag var inte riktigt säker på vad jag skulle göra nu. Men då minns jag hur Mr. Lucas hade lagt sina händer på våra huvuden och bett för oss när Gaffar och jag hade tagit emot Jesus. Så jag gick runt och la mina händer på varje huvud och bad Gud att han skulle välsigna och ta hand om sina barn. Och därefter så prisade de Gud. Och då hade en liten församling då planteras i byn Chicoutimi. Och de fortsatte stödja den här församlingen. Det kom en kvinna några dagar efter som hade blivit biten av en orm. En riktigt giftig orm. Jag kan inte hitta vad det var för en typ. Det var i vart fall, de hade ingen sjukvårdsinrättning på flera mils avstånd. Så det var kört för henne. Mm. Och då hämtade de Surpresa. Och Surpresa var ju nyfrälst. Och han hade som sagt inte särskilt djup bibelkunskap. Han visste inte han säger så här, jag hade aldrig tänkt på att Jesus kanske kunde bota sjuka helt enkelt. Men jag visste ju att han kan göra vad som helst, så att han borde kunna bota sjuka. Så där bad han för den här kvinnan. Och hon blev helad. Och då blev det väckelse i den här lilla kyrkan på 10 personer. Så då växte det till en stark församling. Och efter ett tag så kunde de be sig vidare. Men när Gaffar stack tillbaka till... Mosambik medan Surpresa gick in i Malawi. Och så fortsatte han sprida evangeliet. Han var 15 år gammal. Och sen fortsatte han att berätta om sitt liv. Mm. Men det jag tycker är så roligt, det är att Surpresa var en av de fattigaste som fick radikalt möta Guds nåd. Och han har gjort väldigt stora uppoffringar. Mm. För det är ju så att stora andliga välsignelser kräver stora uppoffringar. Mm. Så han har förlorat hela sin familj.
han åkte tillbaka till Mosambik från Malawi när inbördeskriget bröt ut där. Och var nära att förlora livet flera gånger. Han åkte en lastbil som blev utsatt för en mina och sådär. Och han har fått se stora mirakler. Han har fått vara med om väckelsen. Han har lett massvis av människor till tro. Och han har varit villig att betala priset för. Och det som folk som känner honom säger, det är att han strålar av glädje. Han har varit med, alltså när minan är en av massvis med saker som han har varit med om, riktigt ruskiga saker, om krig, fattigdom, misär. Han har varit i flyktingläger och bett för sjuka. Han har verkligen fått se in i mörkret. Han har stirrat döden i vit ögat massvis med gånger. Och han strålar av glädje. För han vet att Gud är med honom och Gud älskar honom. Gud älskar alla. Och han brinner fullständigt av kärlek till Jesus. Och liksom det behövs inte så många surpriser för att det ska uppstå väckelse, tänker jag. Liksom. Men alltså, för att det är Gud som verkar i oss. Och kan göra mer än vad vi själva förstår. Så liksom, vi behöver verkligen den här fullständiga överlåtelsen och vara villiga att åka liksom, till de farliga platserna och betjäna de riktigt utsatta människorna. För då kommer vi få se såna fantastiska frukter av det. Och allt det här som jag har berättat nu, det skedde alltså när han var 15. Och sen har det gått många år sedan dess och nu är han en av ledarna för Iris Ministries. Tillsammans med Heidi Roland Baker. Som man stötte ihop liksom, genom Herrens vägledning. Och tänkte, ja, men det här var schyssta människor och så. Men han har ju levt i väckelse hela sitt liv. Han känner inte till någon annan kristendom. Så liksom han bara joinade dem. Men han är en inspirationskälla. Inte minst just för den kärlek och glädje som man har. För det är där det börjar. Och jag tycker det är så tydligt det jag berättar i Chikusi där. Att det var när hans hjärta brast för dessa extremfattiga människor. Som inget kan hindra honom från att sprida evangeliet till dem. Och liksom grunden till evangelisation, grunden till helande, grunden till alla möjliga andliga välsignelser. Det är att vi får kärlek till människor. Så att låt oss be att väckelse slår ner här. Helt enkelt.